Hakodate är en liten stad i norra Japan. Den ligger på sydspetsen av Hokkaido, den norra ön. Det är en stad som för 25-30 år sedan var den stor som Malmö. Men idag så har de tappat en hel del av sin befolkning, så de är nästan nere på hälften. Jag hamnade i Hakodate på grund av att jag var och hälsade på en av de vännerna som jag tidigare jobbat med i Tokyo. Så jag kände inte till någonting om Hakodate innan jag väl kom dit. Och vi började med att åka upp en linbana upp för Hakodateberget som ligger alldeles i anslutning till staden. Men när man har sett stan på håll så vill man ju gärna gå runt och titta lite grann hur det ser ut i marknivå också. Jag tog en kvällspromenad genom de här kvarteren som ligger i centrala delarna där jag hade lyckats hyra en bostad som då precis mitt i stan. Och när jag går ut och går på kvällen så upptäcker jag att allting är stängt. Affärerna är igenbommade, inte bara för kvällen utan liksom för gott. Och där bor väldigt få människor. Man liksom stöter på kanske något enstaka lysande fönster någonstans per kvarter. Liksom. Så att men fortfarande på något sätt så finns det något liv ändå tack vare ljuset. Att du har ljus i massa olika färger som beroende på vad det är för typ av lampor. Till exempel gatljus kan ju vara olika kvaliteter som ger olika typer av ljus. Och det tillsammans med trafikljus med alla de här grön, röd och gul färg kan ju ge fantastiska ljuseffekter. Det är dyrt att åka till Japan så att jag fick ju försöka få ihop lite mer pengar för att åka dit igen. Och jag fick bland annat stöd från konstnärsnämnden för att göra det här. Så ett år efter jag varit där första gången så tog jag mig dit igen och då stannade jag i 10 dagar för att verkligen få fotografera igenom det här som jag hade upptäckt då på en kväll egentligen. Jag utgick i första hand från de centrala delarna. Även andra gången som jag åkte dit så såg jag till att bosätta mig mitt i stan jag kunde. Liksom. Och, för den töms liksom inifrån på något sätt. De som flyttar därifrån flyttar först och främst från de mindre bostäderna i centrala stan. Det trånga boendet liksom. Så att ungdomarna flyttar därifrån till de större städerna medan barnfamiljer och sånt där de flyttar ut till ytterområdena så att, där det ligger villaområden mellan de stora köpcentrarna och sånt där. Där får de mer plats och de har nära till naturen och så här. Men så den inre stadskärnan håller på att dö, eller är död i princip faktiskt. Jag var väldigt ensam om att vara ute och promenera. Däremot så kunde det svischa förbi någon bil någon gång sådär. Men de var också ganska lätträknade. Så att man kände sig att man var verkligen ensam när man gick där. Och det gör ju också, då får man ju en annan sensitivitet också gentemot hur det ser ut och man tittar liksom in i varje gränd och man kollar bakom varje hus och sådär. Och till slut hamnar man i en stämning där man nästan känner igen sig i en Ghibli-film med de här märkliga väsen som plötsligt vaknar till liv nattetid. Liksom. Det är väldigt tyst. Man hör allting som man hör man på avstånd. Man förväntar sig nästan att liksom naturen ska börja ta över stan, men den är fortfarande så är det väldigt tyst inne i de centrala delarna. Det är väldigt hemlighetsfullt.